Som ni ser så har vi fått nya gäster här på scenen och jag ska alldeles strax göra dem sällskap. Jag säger välkommen till Cecilia Kristersson som är vice rektor vid Malmö högskola och ordförande i SUHFs arbetsgrupp för flyktingfrågor. Jag säger också välkommen till Helena Lindahl som är prorektor vid Göteborgs universitet och Bo Anders Jönsson som är rektorsråd vid Lunds universitet. Och den gemensamma nämnaren mellan er tre, en av kanske väldigt många, är att ni jobbar just i SUHF med flyktingrelaterade frågor och engagerade i det. Och det är det vi ska prata om nu. Men innan dess så tänkte jag att vi ger det här mentimetersystemet en chans till, tycker jag. Innan vi kastar iväg det, va? Så vi prövar nu. Och då gör ni så här att ni går till menti.com. Det gör ni först. Och när ni kommer dit, då trycker ni in koden som är 691404. 691404. Och då kommer ni där bli ombedd att nämna tre saker som ni tycker beskriver lärosätternas arbete med flyktingfrågan. Och nu är jag lite styrande här, ni är autonoma, allt sånt där vi vet det. Men jag säger att ni måste nämna en positiv sak bland alla de här sakerna. Så ni nämner tre saker. Och då kommer ni märka hur det funkar, va? Om ni vill påverka de andra tycker så uttrycker ni väldigt kortfattat liksom, att varje enskilt ord har en betydelse. Jo, det är det. Och nu kommer den igen. Nu är det meningen att den ska komma den här gången. Så varsågoda att skriva in och det kan även ni som följer det här via webbsändning göra. Ni går till menti.com, ni använder koden 691404 och så skriver ni in. Och så ska ni få se här. Att ju större ett ord är, desto mer vanligt förekommande är bland era svar. Nu börjar dyka upp lite svar här. Det påverkar att man ser, säger någon här. Det gör det. Vi får försöka hålla emot den påverkan. Det här också. Vi ser begrepp som engagemang. Oklart nämns, spretigt. Viktigt nämns. Vår panel hänger också med här i vad. Långsamt är det någon som tycker också här. Det är engagemang som fortsätter vara det vanligast förekommande ordet. Engagemang, viktigt, vilja, långsamt, oklart, trögt. Ni kan fortsätta skriva in där medan jag sätter mig och jag tänkte vända mig till dig först, Cecilia. Du ser det kommer fortfarande in ord men du börjar ana ett mönster här. Mm. Du kan dels få kommentera lite grann vad du ser publikens svar men berätta gärna också, vad gör ni från SUHF i den här frågan? Man kan väl egentligen säga det att SUHF är ju lärosätena i Sverige och redan när vi fick den kraftiga tillströmningen av flyktingar i förra hösten så gjorde alla lärosäten väldigt mycket. Framförallt var det naturligtvis i den södra regionen där vi hade det dagligen och väldigt nära in på livet. Och detta är en fråga som förenar samtliga lärosäten i Sverige. Det här är någonting vi vill jobba med tillsammans. Och SUHF är då en utmärkt plattform där vi ser att vi kan vara starka i gemensam röst. Vi kan påverka och vi kan kanske också driva det vi tycker är viktigt. Så i den här arbetsgruppen som då är bildad för flyktingfrågor finns då 8 lärosäten med och vi har representation från UHR, från Arbetsförmedlingen, från studentkårerna, från valideringsdelegationen som är mycket viktig. Så det har blivit en grupp som faktiskt redan första mötet sa att vi ska fokusera på 6 arbetsområden nu under det första halvåret. Och det tog inte så lång tid att identifiera vad vi såg de största problemen. För det handlar om lagar och förordningar. Så innan jag börjar med det så kan jag säga att flyktingsituationen gjorde en sak till som var viktig för oss. Och det var att säga att flyktingar är inte en grupp människor. Utan det är en stor variation. Och det blev väldigt tydligt för oss att det handlar om akademiker som har utbildning, har jobbat. Det handlar om de som är inne i utbildningssystemet och de som precis ska träda in. Och det gjorde att vi kunde då rannsaka vilket system har vi själva. Hur bra är vi på att vara det öppna lärosätet? Hur bra är vi på att jobba med breddad rekrytering som är våra uppdrag? Och precis som Helene sa i morse. Så med den bakgrunden av vikten att faktiskt möta människor i olika delar av sitt liv. Vi har också det livslånga lärandet. Så flyktingfrågan blev en initiator egentligen. För att vi skulle bättre se över hur vårt system ser ut.
Och då är det alltifrån vad gör vi inför att man ska söka utbildning, vad gör vi i själva antagningsprocessen och hur hjälper vi till i integreringen i samhället. Så flyktingfrågan blev ett verktyg faktiskt för oss att jobba i den här gruppen för att identifiera sådana saker som vi behöver komma över. Och då är det bland annat tillgången till när kan man få tillgång till högre utbildning, vilka kan få den utan avgift och så vidare. Vi kommer att prata om det tidigare senare också. Men det handlar ju också om öppenheten, hur ska vi se på universitetet. Och det är intressant, vi har varit vett så slutna. Så vad går vårt uppdrag att faktiskt vara engagerade i samhället, att ta steget lite längre ut än precis när personer kommer in i vår verksamhet. Och det tycker jag har varit tydligt när vi har suttit i den här grupperingen, och jag vet att Bo Anders kommer att nämna mer, att vi har haft olika organisationer och naturligtvis myndigheter. Det här kan vi inte lösa ensamma. Det är inte bara en fråga för högskolesektorn, utan detta är en gemensam fråga som vi måste ta i. Och det har varit väldigt uppenbart när vi har suttit i våra grupperingar. En annan sak som vi då har lyft, förutom då tillgången och anslag, hur anslagen ska kunna användas, för det är också reglerat, så är det naturligtvis hur jobbar vi för att sprida, och jag tyckte det var ett jättebra exempel från DAD, hur man kan faktiskt sprida information. Vi är inte speciellt bra på det. Väldigt lite finns på andra språk än svenska, engelska och så. Så vill vi verkligen göra allvar i det här, att det ska följas och bli en konsekvens, så får vi också möta den gruppering av människor, den målgrupp som vi adresserar. Och sen har vi naturligtvis uppdrag att vi tycker att det är viktigt att man ska kartlägga, och vi kommer tillbaka till det. Den har vi redan här idag, en färsk kartläggning av vad gör lärosätena fram till i dagsläget. Och det är naturligtvis bara en startpunkt, den hoppas vi kunna komma tillbaka till och se hur fortsätter vårt arbete. Mm. Men det är enormt att se vilken energi och engagemang, om man nu får säga det. Det är så självklart att det är det, och högre utbildning och utbildning är så viktigt för att både för individer och för samhällsutveckling, precis som Helene sa. Så engagemanget är viktigt, och det är viktigt för att vi arbetar i den riktningen gemensamt. Så jag håller med, samtidigt som jag kan också säga här att jag hade troligt trott att det ska komma upp så att det är spretigt, det hänger inte ihop, det är inte rättssäkert, vi gör alla lite olika saker på lärosätena. Mm. För det är också en viktig sak som vi kommer ta i arbetsgrupperna, att se över hur använder vi våra möjligheter att bredda rekrytering med olika typer av antagning och så. Hur använder vi den möjligheten? Och jag tror vi behöver se över det, och vi behöver bli bättre på det också. Hänger ihop också med det andra som flera är inne på, i olika termer använder man. Men man pratar om långsamt, svensk fyrkantigt, är det någon som nämner också. Mm. Hänger det ihop med den här spretigheten, att det också gör att det blir långsamt? Jag tänker att det här är ju frågor som är under väldigt snabb förändring. Borde inte det ställa krav på att lärosätena är extra snabba? Absolut, men vi är ju inte kända för att vara speciellt snabba. Men jag tycker att det här är en så pass angelägen fråga som har konsekvenser även för andra grupperingar i samhället. Så därför igen är frågan, vad är vi till för och hur kan vi bidra till att vi gör det som är bäst för samhället. Och jag håller med om att vi är väldigt fyrkantiga. Alltså vi pratar här om språk. Vi i Malmö, på Malmö högskola, så har vi då intresserat ett snabbspår för lärare där man börjar på arabiska. Och det är det vet vi alla som sysslar med inlärning, att om man är bekväm med sin språk och lär nya saker, så innebär det också att man har sen lättare att lära sig. Så naturligtvis ska man ha samma krav i slutändan, att man ska ha svenska om man nu ska ha det. Men man behöver kanske inte initiera med den tröskeln. Överhuvudtaget tycker jag att vi ska fundera på hur stora ska trösklarna vara egentligen. Det är också en intressant fråga. Och så har ni några arbetsgrupper som jobbar med det här. Och Helena, du leder en av de arbetsgrupperna. Vad gör ni i din arbetsgrupp? Vad tittar ni på för frågor? I den arbetsgruppen så har vi vår uppgift är att titta på vad kan vi göra, så att säga, inom ramen för anslagstilldelningen, och vad kan vi inte göra. Och vilken typ av förändringar eller reformer eller så skulle vi vilja se eller föreslå. Och då så har vi identifierat några olika områden. Det finns säkert fler, och det skulle vara roligt att få den typen av inspel om auditoriet ser andra områden där man skulle behöva någon typ av reformer också. Men en sak handlar ju om olika typer av förberedande inslag. Det har nämnts här några gånger, inte minst från den presentationen från Malmö, alltså vikten av språket, alltså vikten av svenska språket. Och då
behövs det utbildningar i behörighetsgivande svenska, kanske preparandutbildningar i studieteknik, vad innebär det att läsa på svenska universitet och så vidare. Där vi ju är lite förhindrade att använda anslagsmedlen på det sättet eftersom det är prestationstilldelat. Så det är en sak vi vill titta på. Men sen så en annan väldigt viktig fråga, det är personer som är asylsökande. När jag pratade med Migrationsverket i januari, då fanns det 150 000 oavslutade eller öppna ärenden i Migrationsverkets register. Och vi vet att det tar lång tid. 2015 tror jag att snitttiden för ett ärende att behandlas var 229 dagar. Och givet den tillströmning som kom då i slutet av 2015, nu är de asylsökande betydligt färre efter de nya åtgärderna. Men i alla fall, den väntan är väldigt lång. Det är en väntan som ofta innebär att man befinner sig i limbo-tillstånd. Man kan inte ens få ett gymkort om man inte har sitt personnummer. Än mindre ansöka till högre utbildning. Vi menar att man ska behöva titta på den frågan. Möjliggöra för asylsökande att studera vid universitet och högskolor. Som det ser ut idag, skulle de vilja söka in så är de avgiftsbelagda. Vi tycker att man skulle kunna faktiskt titta på lagstiftningen och göra en förändring där, att undanta asylsökande från avgifter. Med motiveringen att bakgrunden skulle man kunna hitta ganska väl i FN:s flyktingkonvention som säger att alla stater som har skrivit under den ska behandla asylsökande och flyktingar så gynnsamt som möjligt vad gäller högre utbildning. Och det har du också varit ute och debatterat tidigare i den frågan? Det handlar om ett stipendieprogram. Mm. Och jag tror att vi ska höra senare från Linnéuniversitetet som har ett stipendieprogram för asylsökande. Men ett annat förslag som relaterar till det är att situationen är ansträngd för personer med högre utbildning och oavslutade studier i Sverige. Den är ännu mer, alltså med flyktingbakgrund, den är ännu mer ansträngd för syriska flyktingar till exempel som fortfarande befinner sig i regionen. Vi hörde från Tyskland och Dad om insatser som man där gör för att underlätta för flyktingar som fortfarande befinner sig i Turkiet, Jordanien, Libanon till exempel, att komma i fråga för högre utbildning. Jag tycker Sverige kunde göra mycket mer där. Jag tycker att man skulle kunna överväga ett nationellt stipendieprogram för flyktingstudenter eller studenter at risk. Norge har också ett sådant program. Och då återkommer jag gärna till. Mm. Men och då reformerade stipendieprogram, avgiftsfrihet för asylsökande. Vad är det fler för reformpaket som ni funderar över i din arbetsgrupp? Ja, vi funderar också mycket på vad händer egentligen nu med de tillfälliga uppehållstillstånden. För alltså, vi hörde ministern med väldigt stark emfas och jag tror att de allra flesta har med om det. Alltså, dels vikten, alltså betydelsen för Sverige av den här inkommande kompetensen, den kraft som finns här, det är en kompetensutveckling som Sverige behöver. Vi behöver den arbetskraften. Men det är också en arbetskraft i den mån flyktingar småningom kommer att återvända till exempel Syrien, så kommer den kompetensen, den utbildade arbetskraften att behövas i Syrien i ett återuppbyggnadsskede. Men vi tror att de tillfälliga uppehållstillstånden gör att människor i högre utsträckning inte kommer att välja att söka sig till högre utbildning, även om man har förmågan, kompetensen och kanske tidigare universitetsstudier med sig i bakgrunden, i bagaget. Därför att man kommer inte att se möjligheten till att göra det, och också försörjningskraven för anhörig invandring gör att vi tror att det finns, att detta innebär hinder, och vi tror då att man skulle kunna titta också på det och förlängda uppehållstillstånd i relation till studier också för personer som egentligen är asylsökande. Mm. Den typen av åtgärder vill vi gärna diskutera. Ja. Ja. Bo Anders, ni har låtit genomföra en studie utifrån individens resa som högutbildad nyanländ i Sverige. Varför har ni satt igång ett sånt arbete? Ja, bland annat var ni inne på, och det står ju här också på flera ställen, att det är kantet, spretet och splittrat.
Och jag skulle vilja säga, jag har sagt flera gånger, att vi på lärosätena är ju ändå ganska väl rustade för att snabbt sätta igång med det här. Vi är vana att jobba med internationella studenter. Vi har mycket utbildning på engelska. Och så vi, men vi äger inte frågan själv och vi kan inte lösa problemen. Och då är det ju så här att i Sverige, i alla län, så finns det någonting som heter kompetensplattformar som är instiftat av regeringen. Och där har man kommit lite längre i just Skåne, där man har kompetenssamverkan Skåne, där alla myndigheterna finns representerade. Från Arbetsförmedlingen, Länsstyrelsen, Region Skåne, Kommunförbundet Skåne och lärosätena, om vi börjar söderifrån, Malmö högskola, Lunds universitet, SLU, Alnarp, Högskolan Kristianstad. Och sen finns också Halmstad högskola och BTU med i detta nätverket. Och det kallas för Lärosäten Syd. Och det är ganska etablerat, det här nätverket. Och i det så när vi pratade från lärosätenas sida, hur hittar vi de här asylsökande, var det frågan om först och främst. Men överhuvudtaget individer som kan läsa. Och förutom de egna kartläggningar som man gör på lärosätena, hur vi ska kunna använda våra befintliga strukturer bättre, så riggade alltså en konsultupphandling, eller det blev ingen upphandling, utan det är ett företag som heter Trivector som är känt. De håller på, det skulle egentligen varit klart idag, men de håller på med en regional processkartläggning. Och den heter just Nyanländas väg till arbete. Och tanken är att det ska bli en förklaringsmodell. Vem gör vad, när, hur och varför? Vilka beroendeförhållanden finns mellan myndigheterna? Var finns glappen? Vilka hinder finns både lagstiftningsmässigt och rent konkret hur man arbetar mellan myndigheter? Och jag måste ju säga att jag är väldigt förvånad över att myndigheterna har så dålig kunskap om varandra, även på regional nivå. Och den här kompetensplattformen eller Samverkan Skåne har dels styrgrupp, där sitter politiker. Och det var där vi lyfte frågan och därför riggades detta ganska snabbt, att vi behöver göra en sån här kartläggning för att helt enkelt ge förslag på konkreta förändringar och underlätta hela det här arbetet för en effektivare etablering av nyanlända. Och den här kartläggningen är ju inte klar än, som du säger, men nej, du har ändå tittat på lite material som har kommit den fram. Den skulle som sagt vara klar, men vi har från då alla de här myndighetssidorna haft rätt mycket egna ingredienser som vi ville putta in i den här, och därför har de blivit ganska försenade. Ja. Men den, se den är lika viktig. Men vi från lärosätena har naturligtvis inte kunnat sitta och vänta på den här, utan vi satt igång och jobbar ändå. Och då har det kommit i samarbete med Region Skåne och Arbetsförmedlingen och Länsstyrelsen, som pågår det två stora projekt på Malmö högskola och Lunds universitet. Studiehandledare i Malmö och ingenjörer i Lund. Och där har vi ju då förstått att Arbetsförmedlingen är ju de som sitter på pengarna, och i brist på egna medel att sätta igång detta och även hinder, så handlar det ju om upphandlad utbildning. Så att Arbetsförmedlingen har alltså handlat upp den här utbildningen. Och då har vi jobbat på olika nivåer mot Arbetsförmedlingen, dels på chefsnivå för att det ska liksom sanktioneras, men faktiskt väldigt konkret på golvet med olika arbetsförmedlare för att få igång ett riktigt samarbete. Och arbetsförmedlarna är väldigt tacksamma för detta. Och nu etableras det ett ännu starkare samarbete mellan Arbetsförmedlingen och Malmö högskola och Lunds universitet. Arbetsförmedlingen förmodligen går in med pengar och betalar studievägledartjänster. Som ska vara på lärosätet? Som ska vara på lärosätet, vilket man redan har börjat med i Malmö. Men det blir nog en utökning av detta. Mm. Spännande. Jag tänkte... Cecilia, du berättade lite grann om att ni har gjort en kartläggning också. Ni har en enkät som har legat ute och som ni har gjort tillsammans med UR. Vad finns det att berätta ur den? Vad är det ni ser där? Den hittar ni här utanför, och den är ju naturligtvis då, beskriver allt ifrån hur lärosäten engagerar, om man har speciella personer som jobbar med det här, vad är det för typ av aktiviteter man gör. Och den är ju sammanfattande, men jag tycker den kommer fram till ett par saker som vi redan har sett och identifierat här idag. Tidig kartläggning är viktigt. Alltså man måste få tag i individer snabbt, kan beskriva vad är det jag kan, vad är det för kompetens jag har. Tillsammans med
studie- och karriärvägledare att hitta alternativen. För om man bara gör det utifrån arbetsförmedlingens perspektiv så kanske man inte får med allting. Jag tycker också det är viktigt att utgå ifrån att titta på validering, och det är ju en valideringsdelegation. Men här måste det hända mycket bättre grejer. Det måste hända, precis som ministern sa, det handlar både om hur vi ser på annan typ av kompetens som är tillförskaffad, inte i Sverige utan i ett annat land. Vi tenderar att tycka att det som är gjort i Sverige det är bättre än någonting annat. Här måste det brytas. Och det handlar också, precis som också sagt här tidigare, väldigt klokt, att det handlar om vad individer kan, att identifiera verkligen den kompetens man har. Och inte tillbringa dubbelt så lång tid för att bara säkerställa de regleringar som vi har. Här måste det också ändras betydligt. Och det här görs på lärosätena. Och här måste resurser till, för det är akademiker som sitter och gör det här och lär sig också naturligtvis väldigt mycket i den här processen. Både om andra länders utbildningar och vad det är vi sätter upp. Så här kan vi ju bidra väldigt mycket. Alltså lärosätena har ju gjort det, Malmö har hållit på med det sen vi startade. Och vi har ju lärt oss mycket, men vi kan också se bristerna i det. Mm. Så valideringen handlar om att tänka utifrån kompetens, utan att tänka från också nationalekonomiskt. Vad behöver vi lägga till för att den här, precis som exempel med läkare här idag, fantastiskt bra att man gör det. Bra exempel. Sen tycker jag igen den här som man också ser här, att språkkraven är problematiska. Alltså vi vet att vi kan göra på olika sätt, men naturligtvis så ska språkutbildning vara på ett sätt som är effektivt och gagnar individen för det individen ska göra. Det är ju naturligtvis självfallet. Idag validerar vi ju bara när man är antagen. Så man måste söka, sen börjar valideringsprocessen. Så att, eller i ansökan, och sen när man har ansökt så börjar valideringsprocessen. Så det är rätt så tungrot och tar lång tid. Vi ska släppa in er i publiken på frågor, men jag tänkte fråga dig först, Helena. Det ni ser i kartläggningen av lärosätenas insatser för flyktingar, klickar det in i de reformidéer som ni funderar kring i din arbetsgrupp? Ger det stöd för de förslag som ni jobbar med? Ja, det tror jag. Sen så, jag skulle vilja säga ett par saker. Dels bara koppla ihop det med vad Cecilia säger. Att jag tror att vi i validering och bedömning utav människors kompetens måste fokusera på, alltså man kan uttrycka på vad människor kan, inte vad de inte kan. Och för det andra, som Elizabeth George, samordnare på GU som ni träffade om en liten stund, har sagt, formulerat väldigt väl, att det handlar om att se till att människor inte slösar bort år av sina liv. Men jag tycker att när man tittar på både det här och när man tittar på lärosätenas engagemang, så jag är jätteimponerad. Det kan hända att vissa saker går långsamt och trögt, men de allra flesta har alltså ett engagemang som inte stannar vid det som är vårt formella uppdrag, utan de nästan alla söker sig lite utanför det och tänker inte bara vad är vi tillsagda att göra, utan vad kan vi göra och vad vill vi göra. Så att det är ett otroligt engagemang, och även om en del går långsamt så tycker jag att det går snabbare än vad man har kunnat förvänta sig, och att det har inneburit att vi har kommit samman på ett sätt och samarbetar och lär oss av varandra utan att konkurrera på ett sätt som jag tror att man nästan kan säga att det är unikt, att vi aldrig haft en fråga som har engagerat lärosätena på det sättet. Och sen sist skulle jag vilja säga en sak till, och det är att vi fokuserar väldigt mycket på utbildning, på kompletteringsutbildningar, snabbspår, validering, men jag tänker att vi också måste tänka och titta på de som kommer hit som är akademiker, som är lektorer. När vi har praktikplatser på GU till exempel, så fick jag ett på dagen före julafton fick jag ett brev ifrån före detta universitetsdirektören på universitetet i Damaskus, som gärna ville komma i fråga för en praktikplats, alltså då, och professorer i litteraturhistoria och så vidare. Det kommer människor som är färdiga, och vi ägnar väldigt mycket tid och kraft på lärosäten och åt internationell rekrytering och leta efter de excellenta forskarna och så vidare. Men vad gör vi för att hjälpa akademiker, forskare, lektorer, professorer, doktorander som kommer hit att komma in på svenska lärosäten, språket, men kanske också stödprogram vad gäller publiceringsaktiviteter, alltså våra olika system så att säga. Och där tänker jag att forskningsråden skulle kunna spela en roll. Nu vet jag att vi pratade i UHR och validering, men jag tänker att vi kan vidga diskussionen.
Lite kort innan vi tar intervju. Jag bara kort, för att då är det mycket fokus vid uppehållstillstånden och de stör oss. De stör oss väldigt mycket, de här tillfälliga uppehållstillstånden. Och där är det mycket fokus på arbete. Man ska komma i arbete och försörjning. Nu är det väl dags att säga att utbildning är likvärdigt. Att har man kommit igång med utbildning och vill utbilda sig, så ska det också ses som likvärdigt. Jag tror inte vi ska liksom vara rädda att sätta det i en egen kategori. Arbete, utbildning, lika viktigt. Mm. Åtminstone man tänker långsiktigt och framåt i samhällsbyggandet. Mm. Är det någon som vågar ställa en fråga till de här kloka personerna? Så räcker ni upp en hand nu. Vi har en fråga där nere. Det blir den enda publikfrågan som vi tar nu. Du ska få en mikrofon och berätta vem du är också. Majid Jafar heter jag, från Högskolan i Borås. Kanske det kan vara en politisk fråga, men parallell med de här aktiviteterna och engagemangen som är bra för alla. Men vad tycker ni om kvotering till systemet, kvotering till urval? Om ni ser orden, så det står systemhinder och jag fattar ingenting vad betyder det. Men kan ni tänka er, eller om vi tar upp med den politiska nivå, att vi skapar lite radikal reform och skapa ny mekanism parallell med de här aktiviteterna, det vill säga behörighet, meritsvärde, engelska, exo, etc. Vi måste öppna en kanal. Det gör inget om vi får kritik i samhället. Ni är akademiker och får ni försvara och hjälpa oss. Bo Anders, det får du tackla den här frågan. Ja, alltså jag kan ju säga att vi redan idag har den möjligheten med det som kallas för alternativt urval. Men vi får ju inte ha någon särbehandling, utan då får det vara liksom under samma förutsättningar. Men ett exempel som jag själv jobbar med från min naturvetenskapliga fakultet på Lunds universitet är ett naturvetenskapligt basår, ett eller två år på folkhögskolan Vilan. Och de kan alltså rekrytera precis vem de vill. Och de har nu lagt fokus på individer som dels har kommit som nyanlända och sen andra som inte har haft andra möjligheter. Då gör de alltså universitetets arbete med ett basår. Och vi har alltså fått tillåtelse att ha alternativt urval för en viss procent av dem. Det är ett exempel som man kan jobba med. Och vi måste bli mer flexibla just när det gäller vägen in på högskolorna. Ja. Får vi se om ni vågar använda dem på mer kreativa sätt om alternativ urvalen helt enkelt. Cecilia, jag vet att du i andra sammanhang har nämnt Frankrike och Skottland som positiva exempel. Mm. Varför har du gjort det? Och det är just valideringsprocessen där man har lyckats väldigt bra i Frankrike att involvera näringsliv i att stå för kostnader i valideringsprocesser. Så man kan rikta sig till ingenjörer och så säger företag att vi stöttar i det här projektet om vi får lärosäten att hjälpa oss i den snabbare kompletteringen. Skottland likadant. Alltså man måste våga lite grann. Någon gång kanske det blir fel här. Men alltså det är ju inte hela världen. Vi kan fortsätta utbilda oss. Men jag tror det handlar väldigt mycket om att precis som Helena sa, att vad kan man, men också att man involverar. Det har vi ju sett när det gäller korta vägen på olika sätt, att ju snabbare man är inne i arbetsliv eller i forskningsvärld, för det är ju samma sak där om man vill gå linjen och fortsätta i utbildning. Så att vi som lärosäten borde ju också plocka in, och vi har ju fått erbjudet om 1000 platser in i från arbetsförmedlingen för att göra praktik. Mm. Och det gick ju trögt, alltså det kanske gick bättre i Göteborg, men det gick lite trögt hos oss. Och det blev oftast administration. Så den avsikten som den praktiken hade i att öppna upp, skapa en miljö där vi känner oss hemma. För det är ju nästa sak som också måste göras. Det kanske inte har lyckats så jättebra. Men jag tror man måste göra det integrerat i olika grupperingar i samhällsfunktioner. Och faktiskt ta nytta av näringslivet och säga att vi kan satsa pengar här för vi tycker det här är viktigt och de här personerna måste in fort, snabbt. Ni har ju alla tre nämnt massa kloka idéer om vad som kan göras, och nu tänker jag som en sista fråga som ni får svara på väldigt kort var. Det är ett medskick var som ni vill ge till våra lärosätets företrädare här som ska hem och kavla upp ärmarna och vill flytta fram positionen inom arbetet att jobba med högutbildade på flykt. Vad är det för råd ni vill ge till våra lärosätets företrädare? Om ni får lyfta fram ett framför de andra. Åh gud, vad svårt. Men alltså, det finns så mycket. Men jag tror väldigt mycket på, men då kommer det som är snabbt först i huvudet då, att gå ut och möta och vara där. Inte sitta och vänta på ansökningar, utan att som Malmö beskrev här också, att samla ihop och tillsammans med andra aktörer ha informationsmöten, berätta vad finns det för utbildningar på det här lärosätet och hur går man tillväga för att söka och ha de personliga mötena. Mm. Var utåtriktade. Bo Anders, vad säger du?
Ja, lite samma sak såklart, men en större flexibilitet. Försök runda hörnen utan att vara olagliga. Ja, det sänds ju det, så ni får titta på det här i efterhand och se om ni kan tolka exakt vad som menas med det här. Cecilia, vad säger du? Jag vill hålla kvar vid det här med myndigheternas samarbete. Att det här grejer vi inte ensamma, utan här måste vi stå starka tillsammans och se hur vi kompletterar oss i de olika delarna och utgå från individen. Alltså det här är individer som kommer med unika kompetenser som är jättebra för oss att ta vara på olika sätt. Så utgår man från individen i den här fantastiska processkartläggningen, så får vi lära oss mycket kring hur myndigheter samarbetar så att det blir bra. Stort tack, Lena, ni får en varm applåd. Tack.